Tjena mina vänner. Katastrofal panik. Vet ni hur det känns? Jag ska förklara vad som hände. Jo, jag grejade med hundarna och jag grejade med Renault. Och jag skulle ha nycklarna till källaren. Så jag lossade från min nyckelknippa den här nyckeln som är till bilen. Satte den på stolen, på förarstolen såklart, var annars. Ja, sen grejar man och så klyddar man och gör vad man ska och så. Allting jättebra. Wow, wow, wow. Ja visst, sen ska jag iväg. Men när det har gått liksom en kvart, 20 minuter, en halvtimme någonstans där, då glömmer man att man har ju satt den här svarta plastaskitet på stolen. Så man öppnar dörren och landar över. Jep. Grattis. Sa det bra. Sen var det liksom böjd. Sen var den knäckt. Sen var det tack och hej. Fullständig panik. Liksom, vad fan ska jag göra? Alltså, har man inte det här kortet. Så på de här, på den där. Så går ju rattlås. Alltså, den liksom låser tändning, låser rattlås. Den låser allt. Så bara för helvete. Och det är sån elektronisk handbroms med ju. Så det går ju liksom inte att lossa handbromsen om man inte stoppar in den här kortet i tändningslåset och trycker tändningen. Så bara för helvete. Jo, paniken löste sig lite då. Frugan sa, ja men vi har fått två sådana till bilen. Så tänkte, fan vad bra. Så är jag räddad ändå. Men nej, det var jag inte för det. För att man givetvis använder ju den som är bäst ju. Och den som var ju lite sådär halvdan och tajpad och funkar ibland. Och i, så stoppade jag in den och då tyckte den här, inget kort finns där ju. Så det gick ändå att starta. Men sen tog man ut den och tryckte lite på den. Givetvis bytte batteri i den. Och då kanske det ibland så, ja ja men okej, då startar vi. Men sen visste man inte till nästa gång. Jaha, ska jag bli stående eller ska den starta ju? Så panik, ringer till Volvo. Med lite personalrabatt så får jag reda på att den kostar en halv förmögenhet. För den ska programmeras i bil och det ska programmeras i nyckel. Och det ska ju läsas från något, jag vet inte vad. Och det var ju liksom tusenlapparna bara så fly iväg. Så tänkte för helvete, det måste ju gå att lösa billigare. Så jag ringde försäkringsbolaget. Nej, det gällde inte för vi har bara halvförsäkring med vilt tillägg. Så bara, fan. Så jag började googla. Och hör och häpna, jag hittade ett företag. Ett litet företag i Kristianstad. Jag googlade som sagt överallt. Jag hittade ingenting i våra trakter här, om man säger Karlshamn, Karlskrona. Det fanns ett företag som var etablerat i Kalmar och i Göteborg. Och de skulle starta upp i Karlskrona. Annars var det ju då Malmö, större Göteborg, liksom så. Jag tänkte, nej, fan, jag orkar inte ge mig iväg hela vägen till Malmö. Det gör jag bara inte. Det är liksom 5 timmar i bil. Det är liksom 35 mil eller något sånt. Jag bara, nej, orkar inte. Så tog kontakt med den här Autohex, som det heter. Jävligt trevligt kille. Pratar med oss och förklarar vad problem för. Nej, det är inga problem. Det löser vi till dig. Inga problem. Bara. Ja, men Volvo säger, nej, skit i vad Volvo säger, tyckte han. Vi löser detta, det är inga bekymmer. Jaha, tänkte jag, okej, då är det en halv förmögenhet till. Nej, 1500 spänn. Så bara, what? Jaha, ska du laga den gamla, för den är ju knäckt ju. Så bara, nej, nej, du får en helt ny. Okej, lät lite skumt. Så jag tänkte, ja, jag chansar, jag kör ner till Kristianstad. Så mycket riktigt, satte mig i bilen. Åkte ner. Jättetrevlig tjumme. Det tog alltså mindre än en kvart. Han läste av genom OBD någonting. Tog den nyckeln som var fortfarande halvhjälpligt fungerande. Micklade den, alltså läste av. Jag vet inte vad han gjorde, programmerade så dit och datt ju. Ny nyckel. Och då, han sa 1500. Och han ville då slipa den här öppningen. Det här är ju en sån här vanlig metallnyckel instucken i. Men så är det kan du skita i. Det behöver du inte slipa. För jag har ju från den som är knäckt. Så skit i att slipa. Troligtvis därför då så har han gått ner. Så jag fick den för 1200. Så jag måste bara göra lite reklam för dem. För det är ju absolut helt klart värt.
Auto Hex i Kristianstad. Och han sa, vi fixar alla nycklar. Det är inga bekymmer. Det fick han fixat i Renault, Citroën. Alltså, ja, de hade ju alltid. De kunde både slipa och programmera. Och... Så har ni problem med nycklar med såna här moderna såna här chaufförsbilar. Så ta kontakt med dem. Det är fan ta mig värt det. Alltså, som sagt, det var ju närmare de 4000 vad det gällde på Volvo med personalrabatt. Och då kan jag tycka liksom 1200 spänn om man inte slipar nyckel. Tummen upp Autohex. Tusen tack för hjälpen. Och hoppas du får fler kunder. Och nu har jag en nyckel. Och vet ni vad ännu skönare är? Att den enda nyckeln som fungerade innan jag satte mig i mitt feta arslet på den och knäckte den. Så var den liksom så att man fick ju jaga bilen. Typ gå här så vi trycka där, nej, trycka där, så kanske den låst upp. Nu kan jag gå bort, ända bort där till släpet, om inte längre bak. Trycka, klick, låser den direkt. Perfekt. Ha det gott. Ha hej.